När jag ser en människa. Nej, men det här är en väldigt intressant fråga. För jag en av mina riktiga käpphästar är att naturvetenskap och humaniora måste mötas igen. Och jag skulle säga tvärtom. När jag ser en molekyl så tänker jag, vilken mänsklig aspekt har den här molekylen? För att kemi är så abstrakt att det är många som tycker att det är väldigt, väldigt jobbigt och komplext och tycker inte alls om kemi. Utan då försöker jag hitta mänskliga berättelser som hänger samman med den här molekylen på ett eller annat sätt. Och det finns det alltid. Och då blir molekylerna lite mer lättförståeliga. Vi har en maximal livslängd. Men sen kan vi ju påverka den här väldigt mycket. Framförallt negativt. Jag menar, rökning är en fullständig katastrof. Stress är en katastrof. Och som sänker vår livslängd med många år. Vi har sjukdomar, lite beroende på vad det är. Vi har gjort otroligt mycket. Vi har ökat människans medellivslängd otroligt mycket. Men det är framför allt att unga människor överlever. Och barn, spädbarn överlever. Skulle vi utrota all cancer, skulle människans livslängd, medellivslängd, bara öka med en handfull år. För att det drabbar i huvudsak äldre människor. Men vi kan göra väldigt mycket. Vi kan leva ett sunt liv, och, men framförallt se till att njuta. För att det är ett element av tur också. Jag menar, vi har ingen aning om hur långt vårt liv kommer att bli. Absolut, men sen måste vi vara medvetna om att vad är liv och vad är liv för dig? För att väcka liv är relativt enkelt. För det är egentligen bara en hårdvara. Men vad är du? Du är ju mjukvaran som du fyller den här hårdvaran med. Och den kan vi ju inte återskapa. För även om jag skulle klona dig så är det ju inte du. För det har ju inga av dina minnen och dina känslor. Den finns ju inte där. Den ligger ju i mjukvaran. Det är som en dator. Vad innehåller den här datorn? Jag har ingen aning om. Vi får se vilka program som finns där. Och det är samma för oss. Sen kanske vi långt fram i en framtid skulle kunna till och med kopiera våra egna minnen. Och då kan vi leva för evigt. Problemet är bara att i dagsläget så ligger informationen i en hjärna, det som är du. Det motsvarar ungefär halva all datorkraft som finns i världen idag. Ungefär, allt minne. Och vi har ingen som helst aning om hur vi ska få ut den. Så att det där får vi nog vänta med en stund. Det som vi var precis börjat nosa på, det är ju hur hjärnan egentligen funkar. Att liksom försöka reda ut detta, och det är otroligt komplext. Mm. Jag menar, vi har ungefär lika många hjärnceller som det finns datorer i världen. Och de här är ju sammankopplade, är det ju. Men våra hjärnceller har många, många fler sammankopplingar än vad världen har. Så att det är sånt otroligt komplext. Och bara att analysera en enda hjärna, den informationen hade vi liksom inte kunnat ladda ner idag ens. Så mycket information är det. Och hur detta fungerar. Var och en av oss har ju en sån hjärna. Det är fullständigt fantastiskt. Och där, vi har verkligen bara börjat nosa på den här kunskapen. Jag är oerhört fascinerad av dopamin. Det vill säga den molekyl som gör att vi är mänskliga. Den som gör att vi njuter. Att vi kan njuta av så olika saker som mat och sex och vackert väder och ja, jag menar konst, alltihopa. Det är fullständigt fantastiskt hur vi kopplat, och nästan allting vi gör kopplas ju till belöningssystemet. Där måste vi verkligen förstå hur det fungerar, för att problemet är att vi nästan alltid hellre tar en kortsiktig belöning än en långsiktig. Och det är ett problem. För då väljer vi ju inte de långsiktiga alternativen. För att det är mycket, mycket lättare att få en belöning nu. För att få den nu ger dig så himla mycket mer än att få en belöning om ett år. Sen i och för sig så finns det ju saker och ting som ger belöning på oerhört lång sikt. Men i väldigt mycket av ditt vardagstankar, du tänker, ah, men nu ska jag vara lite wild and crazy liksom. Ja, men det är precis det. Du får den här kortsiktiga liksom. Ja, men jag köper den där. Istället för att tänka lite längre. Det är ju hårdvara i vår hjärna som gör det här. Och vi är ju konstruerade för att väldigt kortsiktigt fatta snabba beslut. Överleva och sprida våra gener. Det första är njut idag. För det är viktigt. För du har ingen som helst aning om morgondagen. Och sen är det ta hand om den här kroppen.
se till att motionera och rör på dig. För att det är så här, den dag vi sätter oss ner, då dör vi. Sakta. Och ät ordentligt. Och rök inte. Framförallt det sista. Rök absolut inte. Det finns ett hot som är större än alla andra, och det är antibiotikaresistens. Hitta åtminstone en ny, helt ny grupp av molekyler som påverkar bakterier. Det gör det. Jag är ju läkemedelsforskare och jag har möjligheten att komma på de här. Jag har inte gjort det. Men det är tankar som dyker upp och så kommer man på idéer och testar och får se om det funkar. Men det är så otroligt viktigt. Det är en tickande bomb som vi de flesta är ännu inte helt medvetna om. De vet inte att den finns, men inte hur gigantisk den här bomben är. För den är gigantisk.